God morgon. Jag står och sminkar mig. Har fullt upp idag. Ska iväg på ett möte och jag ska gå förbi radhuset. De ska lägga hallgolvet idag. Så jag har beställt ett jättefint så här kakel som är så här beige marmor. Så jag ska kolla lite hur det går. Jag ska handla, hämta ut paket, skicka paket. Och sen så ja, hämta barnen. Så jag tänker att ni får med nu medan jag fixar mig. Jag har en annan sminkvideo så där ni kan se det. Jag har länkat allt mitt smink. Dock så var det ju fel foundation. Det här är förresten färgen som är bättre. Så ja, det är det som sker nu. Jag har lockat mitt hår. Jag vill knappt vlogga för att lyssna på en fett bra, vad heter det, podd. Rättegång, Etikafallet, Krim, på Spotify. Alltså ni borde lyssna på den, jag är helt fast. Så jävla hemska med en ordet finns alltså. Så, makeup done. Nu ska jag fixa håret för jag har bara lockat det. Jag ska typ borsta ur det, fixa någon fin frisyr. Vad tycker ni då? I'm very, very, very happy about this makeup. Men ja. Det blir lite hårfix. Och sen så väntar jag på lite McDonalds frukost. Sen ska jag röra mig utåt. Dagens outfit. Alltså det här är så inte min färg. Men alltså jag gillade den. Jag vet inte om ni ser det i kameran. Men det är. Den är typ mörk, mörk grön. Ska vi välja parfym också. Kommer köra på den här från Dior. Alkoholfri så det blir inga fläckar på kläder eller så. Så man kan verkligen bomba. Det luktar så jävla blommigt och gott alltså. I'm ready for this day. Så jag ska ut på första ärenden idag. Vad var det jag skulle säga nu? Jag fick blackout. Jo, jag ska hämta ut ett paket från Amin. Det är så jävla svårt att uttala vissa namn. Men ja, det är i alla fall ett beige träningssätt. Fast jag använder ju mina träningskläder som alltså vardagskläder. Så jag hoppas att den sitter bra. Jag beställde i storlek S. Jag är inte en S, men den såg lite oversize ut. Så jag ska ut och hämta ut den nu från Buddy Box. Jag ska posta lite paket på ICA. Och sen ska jag gå på apoteket och hämta ut penicillin till Alicia. Hon har halsfluss, stackaren. Och jag ska även hämta ut astmamedicin. För att hon har nu fått utskrivet inhalator också. Jag var på apoteket igår. Det tog 30 minuter. Jag kom därifrån utan mediciner. Alltså hon var så jävla trög. Hon i kassan. Till slut jag bara sa. Jag bara så jag måste dra nu. Jag bara ska jag ha barn att hämta. Hon bara. Man bara så det kan omöjligt ta 30 minuter att hämta ut två olika mediciner. Jag blev skitirriterad. Yes, men då börjar vi dagen då. Så ska vi se. Eller jag går och postar paketen först och sen hämtar jag ut paketet. Det var något mer jag skulle göra här, men jag kommer inte ihåg vad det var. Alltså jag älskar min lokala ICA, de är så jävla gulliga här. Okej, då ska vi se. Alltså hoppas det här blev rätt storlek nu. Just nu måste jag gå till apoteket också.
hämta ut lite medicin till Alicia. Alltså, god morgon igen. Alltså, jag fattar inte. Jag började filma här om dagen och sen så typ... Jo, så var det just det. Jag glömde kameran i mannens bil. Så jag hade inte kameran för resten av dagen. Så nu tänker jag att jag får fortsätta den här vloggen idag helt enkelt. Och idag är det söndag. Barnen är ute just nu i parken. Så jag har duschat, jag har städat, jag har liksom bäddat rent, tvättat och grejer. Mm, det luktar så gott. Vi ska försöka röra oss utåt, kanske, alltså bara göra någonting. Alltså igår var jag hemma hela dagen och ni vet, jag gillar verkligen inte, alltså när man så här fastnar hemma, jag tycker det är så jävla, alltså jag gillar att vara aktiverad. Så jag kommer att, jag vet inte, jag är sugen på att shoppa någonting, om det är så i nya handdukar, en body lotion. Alltså jag är lite sugen på lite hudvårdsprodukter och så. Så att vi ska se vart det bär av. Jag har en tjejkompis som kommer komma om en stund, och om hon dröjer så kommer jag nog gå ut med barn lite innan. Någon kommer komma hem, jag ska få i dem typ lite mellis och sen byta om, byta blöja. Och sen drar vi. Så ni får följa med mig och kidsen idag. Så får vi se vad som kommer hända, så att säga. Det är skitkul att kanalen växer, alltså det går skitsnabbt nu och det är jätteroligt. Och det är många nya här, så jag tänkte dra lite kort. Jag heter Amanda, jag är 30 år, fyllde 30 i november. Skorpion, nej, ska, nej men alla som är skorpion vet vad det innebär. Och sen så, jag har 3 barn. Jag har en dotter som heter Celine, hon fyller 6 i maj. Måste fylla på kaffet nu, hörni. Sen har jag min son som heter Dion, han fyller 3 i augusti. Och sen min yngsta dotter fyller 1 nu i februari, hon heter Alicia. Och vi bor just nu, som säkert ingen har missat, i en tillfällig lägenhet. Så vi bor liksom lite, ja, inte alls liksom hemma trevligt. Och det är därför jag också känner att jag vill ut hela tiden. Och vi håller på att renovera vårt radhus. Vi kommer flytta dit typ i mitten av april ish. Så ja, har ni tur idag så kanske jag är sugen på att visa det helt renoverade köket som är helt klart. Och det har blivit så jävla fint. Jag är så jävla nöjd. Så jag tänker att jag skulle egentligen visa hela radhuset liksom på en och samma gång. Men jag tänker att vi kan köra en liten update idag faktiskt. Då jag visar typ hur mycket de har hunnit med, vad som är vad. Det skulle vara skitkul, för jag vet ju att ni gillar verkligen sånt när jag visar liksom renoveringsuppdaten. Så nu ska jag göra en kaffe, barnen kommer om typ 10. Vad fan var det mer? Hänga tvätt. Och sen rör vi oss utåt. Fan gubben, så hjälper jag dig. Kom. Mamma kan hjälpa dig. Mamma kan hjälpa dig. Ja, ah, okej, okay. Kidsen är i alla fall hemma nu. Och Dion, kom och säg till kameran. Okej, det här är min snälla lilla kille. Han har på sig syrrans mössa idag. Han hade glömt sin på förskolan. Så jag ska hjälpa dig. Nej, Dion kan. Ja, jag vet att Dion kan, men mamma kan också. Här, vänta. Jag gör lite. Så. Ja, jag vet. Men få bort snoret. Du har torkat där. Aj! Förlåt. Aj! Förlåt. Aj! Så gubben, duktig du är, så kastar vi servetterna. Ska vi ta ut soporna också? Okej, ska du ställa på dig skorna så drar vi? Ja! Ja! Bravo där killen! Är vi redo då, älskling? Ja! Vad fin mössa du har! Tryck du på knappen då så att dörren... Hallå! Bort! Ja, den vill inte funka idag då. Alltså gud, jag mår så bra av friska luften. Dion, du får inte springa för det kommer bilar. Jävla skitväder idag alltså. Vakna upp och ser det snö. Man bara, no thank you. Är det kul att vara ute med mamma? Ja. Ja. Oj, det kommer bil. Håll i vagnen. Bra gubben. Alltså han är så jävla duktig kille alltså. Okej, och i alla fall, vi är i radhuset nu. Jag hade tänkt vänta tills
allt är klart, för det är en del kvar så att säga. Men köket är färdigt. Så jag tänkte faktiskt ge er en sneak peek. Men alltså jag är så nöjd. Alltså kolla spotlightsen. Alltså det är så fint. Här ska vi liksom ha matplats. Det är fullt med verktyg där. Fina gardiner. Jag har köpt jättefin så här glasbord med så här jättefina stolar. Och sen liksom mitt älskade kök. Alltså det är liksom här jag kommer göra min grej. Alltså alla som känner mig vet hur mycket jag älskar att laga mat. Alltså det är liksom här jag gör min terapi. Det är här jag liksom... Det är här jag liksom briljerar. Alltså jag kommer trivas som... Ah! Alltså gud, det är så fint. Ser ni? Och sen med spotlights och allt. Alltså super, jag är så jävla nöjd. Alltså gud. Alltså på riktigt, kolla kaklet. Alltså 10 av 10. Nu har jag i alla fall lovat ungarna att vi ska till Dollar Store och köpa leksak. Så att de är nöjda resten av dagen. Vi hörs väl från därifrån. Ska vi se vad barnen hade tänkt. Just det, jag kan visa er en till grej. En jättefin sak. Åh, herregud. Kolla vilket halvgolv. Alltså ser ni? Det är beige marmor. Alltså det är så fint. Men nu får ni faktiskt vänta sen till slutresultatet. Jag måste hoppa in i bilen nu. Barnen skriker. Puss. Okej, vad har du valt då, Celine? Jag valde de här örhängen. Elsa örhängen. Sen ett några väska glackskor. Och jag vet inte. Och sen har jag valt det guldiga örhängen. Det där är armband, gumman. Nej, det där är inte armband. Jo. Jag vill ha örhängen. Okej. Jag vill ha örhängen. Vad vill du köpa? Den. En äggklocka? Ja. Jaha. Pappa, är det läckligt? Det är på typ. Två stycken? Ja. Okej. Alla. Så då släppte vi av lilleman hemma. För det går fan inte att gå runt och shoppa med honom. Alltså han är överallt och ingenstans. Hej hej. Så nu så ska jag och Celine ha... Och Alicia. Och Alicia, vi ska gå och shoppa lite i centrum. De behöver lite nya kläder. Och jag vill ha lite ny mina byxor gick lite sönder. Så jag får köpa lite... Och jag gamla lite ruttna kläder. Nej men... Så mamma tvättar aldrig. Jo, jag tvättar alltid dina kläder varenda dag. Men ja, nej men så vi ska gå... Men Celine, nu filmar jag gumman. Så vi går in nu, vi shoppar. Jag tänkte först att jag skulle ha med mig kameran. Men det blir så jävla jobbigt eftersom att jag har vagnen. Men mamma, jag kan ju hålla i den. Nej gumman, den är för tung. Nej, mamma, så vi, är nej men så gumman, vet du vad jag tänker att vi gör istället? Vi går och shoppar. Och sen så gör vi en haul när vi kommer hem och visar allting som vi har köpt. Ja. Vad säger du om det? Ja, men då måste vi sitta i min säng eller gå. Ja, det kan vi göra. Ja. Okej då, vi ses snart. Hej då! Hejdå. Så, då har vi kommit hem. Vi har lagat mat, vi har ätit mat. Jag behöver stå något på något. Nej, jag tror det är lugnt. Du ska bara visa vad du har för grejer. Kolla, vi kan... Men jag kan ju sitta på den där stolen. Nej, det är lugnt. Dra inte fram den för den är, vad heter det? Blöt. Om du ställer det här. Okej, så nu ska vi visa vad vi har. Vi ska visa. Ja, det är bara mina kläder, bara. Okej, men du börjar visa ditt då. Ja. Det här. Ja, men gumman, jag håller upp dem. Du kan förklara vad det är. Det här är min jeansjacka som jag ska på sommaren. Den har jag köpt på H&M. Ja, och det är jätteroliga fickor. Okej, så. Nästa. Och sen en virkesbyxor och jackor. Då måste du visa att det här är ett set. Det är ett set och med... Med tjocktröja. Och med en sån här... Alltså H&M har fått in skitfina bra grejer. Celine, en sak på taget gumman. Och där är den där tröjan till den här. Så. Fast den är lite prickig. Den är lite prickig. Ja, till den där. Och sen randig. Alltså de här är så jävla fina. Alltså kolla tjejer. Vänta. Och så är det liksom volanger där. Ja, och sen är det så här. Alltså 99 kronor. Alltså jättebra kvalitet. Ja, och det här så här en sån här grej. Ja. Och en sån här sticktröja. Stickad tröja. Vit också 99 kronor. Alltså spring och binda girls. Och sen oj, jeans. Katt jeans.
Ja, faste julgård. Till Maunge. Ja, till faste julgård. Ja, ja. Och så har vi bara en till stickad tröja. 99 pix, hörni. Och sen en sån här som jag ska på förskolan imorgon. Ja, imorgon. En svart vanlig klänning med stor buxor bara. Eller inte imorgon, men... Det är 3 för 2, så den här fick vi typ gratis. Men ja, den hade bara kostat 149. Men, eller, det var faktiskt ganska dyrt. Ja, och sen har vi våran drink. Och sen en festis, kaktus lime, ska vi dricka? Jo. Jag tycker. Och det är bara det. Men jag kan prova dem, om ni vill se. Ja, men gumma. Men vi kan köra fashion show någon annan dag, för nu börjar klockan bli sent. Du kan ta ut den här påsen, gumman. Och gå och lägga dig. Så ska jag visa vad jag har köpt på Kicks. Mitt favorit. Alltså, och mina skor måste jag visa dig. Ja, men gå och hämta dina skor då. Du har gjort lite påfyllning här på lite favoriter. Color Wow, den här innan fan. Alltså, och Kicks, okay. Kicks har 20% på all Color Wow just nu. Där är mina nya skor. Nu, Oselin fick välja sina nya skor helt själv. Ja, och de här. Jättefina de här, lila boots med pärlor. Ja, men de här små pärlorna ser ni nu. Oj. Ja. Det är inte FaceTime, gumman. Ja, men jättefina. Ställ tillbaka dem nu så kan du ta dem till förskolan imorgon. Sen så min favorithudkräm, Lancome. Alltså den här är brutal. Och då var det nämligen så att köpte man, det var typ så här. Det var Ralph Lauren, Lancome, Bioderm och lite sådär. Köper man 3 produkter får man 30%. Så då testar jag något nytt också. Jag ska visa Casey alla mina nya kläder. Ja, gör det. Då testar jag 2 nya grejer. Båda är tvättar. Den ena är en softening foaming cleanser. Och den andra är daily exfoliating melting cleanser. Så de här 2 ska jag testa. Sen den här, för jag har sett att alla köpte. Jag fattar typ inte varför. Den luktar tydligen viol och vanilj. Jag måste lukta nu. Taste, eller jag vill säga... dofttest. Får vi se. För testen i butiken var alltså slut. Så om ni undrar varför filmar i badrummet så är det för att vi har inga lampor här hemma. Så det är typ mörkt i hela lägenheten förutom här inne. Och det här är en tillstickertröja. Jag tror fan att jag gillade den här ändå. Gud vad god. En ny favorit kanske. Fan vad kul. Jag brukar aldrig bli nöjd, för jag är skitkräsen när det kommer till, alltså till dofter. Men den här var alltså brutal, hörni. Då ska jag köpa, då vet jag det att jag ska köpa body misten också. Men den var slut på min Kicks. Så jag måste beställa den på nätet. Åh, min rygg. Så och sen den här då. Rio Radiance från Sol de Janeiro. Alltså jag brukar alltid köra den orangea. Det är den jag haft i alla år. Men nu kände jag bara nej. Behöver en ny doft. Förlåt. Försäkta, gumman, här. Förlåt. Nej, det är ingen fara. Serin, lukta på den här. Okej, okay. Vi ska lukta på 3. Och sen, okay. Och sen får du inte se om du tycker om den eller inte. Utan jag ska spraya. Sen så räknar jag 1, 2, 3. Och då ska vi båda säga bra eller dålig. Okej? Okay? Okej. Okay. 1. Nej, först ska jag spraya. Lukta. Okej, 1, 2, 3. Bra. Dålig. Nej. Det luktar jättebra. Alltså den här luktar lite mer... Ja, men jag håller på mig. Vad heter det? Den här luktar alltså jätte, jättegott. Mer parfymigt. De andra är lite såhär mer typ såhär body splash, typ lite uppfräschar. Den här luktar verkligen parfym. Så att den här rekommenderar jag verkligen. Men hörni, jag glömde det sista, det bästa. Den har också hört jättebra om Paula Choice. Det är en BHA såhär syra som... Nej, du får inte berätta någonting just nu, gumman. Jag står och visar mina produkter. Typ toner eller något. Alltså den ska vara skitbra. Så ja, jag är fett nöjd med dagens kap. Hur nöjd är du då, gumman? En bra, men jag vet att du sitter med. Så vill jag i alla fall tacka för den här vloggen. Haft en jättebra dag idag. Alltså gud, jag kommer gå och lägga mig på fett bra imorgon idag. Och det blev ännu bättre nu när jag älskade klämmen.
Men kolla på den här veckans Farmen, för att då är det nämligen så att lilla jag gör entré. Så det ska bli skitkul. Gud, man är typ lite nervös alltså. Hoppas man inte har gjort bort sig. Men det tror jag inte. Men i alla fall, sov så gott mina bönor och bunor, tänkte jag säga. By the way, jag vill bara visa er en sak. Vi ska ju flytta nu snart. Men alltså den här, ni ser ju. Alltså det här är ju en fucking dröm. Alltså ser ni hur mycket man får plats med sina. Det här är riktigt så här. Vad man har i liksom. Nu har jag ju ingenting där, för alla mina produkter typ tagit slut. Men hur nice. Alltså hur nice. I alla fall, puss och kram, sov gott. Hejdå.